Yoshi. Yoshi. Ta bort katten. Ta bort min. Kan du leka med Leo då? Vill inte du leka med Leo? Leo är på täppan. Leo är på täppan. Ja, jag tar på dig snart. Nu kommer han och tar dig snart. Inte skälla. Boris, trapsibissa. Surgubb. Oj, oj! Boris, Yoshi!